Klockan 8 slagen, det betyder att vallokalerna stänger landet runt. Rösträkningen börjar. Det betyder också att vi har TV2-tittarna med oss. Vi hälsar dem välkomna. Och vi ska som sagt presentera en prognos om utfallet. Byggd på cirka 5000 intervjuer med röstande utanför vallokalerna, vissa postlokaler och också vallokalerna idag. Och så här ser det ut. Oj, oj, oj. Här ser det alltså ut som att jag har fått så mycket som 57,6% enligt den här vallokalsundersökningen. Och här jublar de på ja-vakan på Norra Latin. Nej har då fått 41% av rösterna och blankt skulle bara 1,4% ha röstat enligt denna valprognos. Och vi ska få lite mer bilder ifrån ja-valvakan, tror jag. Och där finns Elisabeth Höglund. Okej. Carl Bildt, moderatledare. 57,6 för ja-sidan, 41% för nej-sidan. Vad är din första spontana kommentar? Ja, den första spontana är någon annan, men den första officiella är ju att de sedvanliga reservationerna, vi kan inte veta, det är en prognos. Men det verkar mycket bra. Och det här förefaller som om vi har lyckats. Vi har lyckats övertyga om att medlemskapet för Sverige är bättre än utanförskapet. När vi pratade svid för en stund sen så sa du att om det hade blivit varit folkomröstning förra söndagen, då hade det blivit ett nej. Vad har hänt under den här veckan? Jag tror att det som har hänt under veckan är att vi har diskuterat också vad utanförskapet innebär. Och då har många fått klart för sig att det är utanförskapet som är det lite mer riskfyllda, medan medlemskapet ger Sverige bättre möjlighet. Men detta är en prognos och nu väntar vi på att se de verkliga resultaten komma in. Men om nu det här blir resultatet, eller omkring det här i alla fall. Svenska folket har ju varit väldigt motvilliga, negativa mot EU. Är det så att svenska folket ändå när valdagen kommer så lyder man sina politiker? Nej, jag tror och hoppas att vi har ett olydigt folk i den meningen att man bildar sig sin egen uppfattning. Så vill jag att det ska vara i alla fall. Men det har ju varit så att det har varit många som varit osäkra ända in i det sista. Det tycker jag har varit bra. Det har visat demokratisk styrka, för man har lyssnat till debatt. Men sen när man har vägt fram och tillbaka så har det väl blivit någonting åt det här hållet. Och sen vill jag ju gärna säga det att oavsett hur många det är nu som är på nej-sidan, så vår stora uppgift på ja-sidan är ju att fortsätta och visa att medlemskapet är bättre, för att vinna allt fler för detta. Det är ju bara, det är ju nu det börjar egentligen. Men hur ska ni på nej-sidan, på ja-sidan, förlåt mig, kunna vara med och läka de sår som kan hota att uppstå i Sverige om det blir ett sånt här resultat? Man kan ju aldrig egentligen ena Europa genom att dela nationer. Uppgiften nu måste ju vara samtidigt, som det är klart att detta är en seger för den ena sidan, att det är nu det börjar. Nu ska vi visa vad det europeiska medlemskapet innebär, och därmed ska vi fortsätta en debatt för att vinna allt fler av dem som av olika skäl har sagt nej till att imorgon, övermorgon och i framtiden inse att ja var det riktiga beslutet. Tack Carl Bildt, och vi lämnar tillbaka till valvakeredaktionen. Nej, vi är på nejvakan och jag har hittat Anders Ygeman, SSU, här i vimlet. Anders, din spontana reaktion. Ja, det är fortfarande för tidigt att säga något helt klart. Men det här är ju skrämmande dåliga siffror om det fortsätter så här. Men det är en väldig skillnad mot de opinionsundersökningar som gjorde innan valet. Så jag hoppas på att det kommer bättre siffror vart efter kvällen lider. Men du ser faktiskt lite medtagen ut. Ja, det är klart. Det här är ju, som det ser ut nu, väldigt jobbigt att bära. Du är SSU-are, du manade SSUs kongress till att säga nej och du vann. Om du ska tala för Socialdemokraterna som är motståndare till EU idag, vad säger du då? Vi gjorde så gott vi kunde. Vi gjorde en fantastisk valrörelse. Vi har haft människorna med oss. Pengarna har funnits någon annanstans. Nu får vi se hur länge det räcker. Hur ska Socialdemokratiska partiet klara detta då? Jag hoppas att vi kan ena partiet oavsett resultatet. Men det främsta ansvaret för det ligger ju på ja-sidan. Speciellt om det blir ett sånt här resultat. Är Sverige delat?
Ja, uppenbarligen. Det är ändå, om man ska tro det här, så är det ändå en väldigt stor del av Sverige som faktiskt har röstat nej. Vad får det för konsekvenser på måndag? Ja, det är att åtminstone 40% av befolkningen vaknar upp och ser sig som medlemmar i någonting som de inte ville gå med i. Och det är ju en delad nation vi vaknar upp med. Tack ska du ha, Anders. Vi lämnar tillbaks till studion. Ja, vi ska titta på de här siffrorna en gång till. Enligt den vallokalsundersökning som Sveriges Television har genomfört vid vissa postkontor och vid vallokaler idag, så skulle alltså jag få 57,6%, nej 41%, och blanka blir bara 1,4. Om man frågar sig då, Torbjörn Tidén, med tanke på hur det har sett ut i opinionsundersökningarna, är det möjligt det här? Är det rimligt? Blir det så här? Ja, rimligt är svårt att säga, men det är möjligt. Och jag skulle tro att det här resultatet kommer stå sig. Det kan gå ner något skillnader, men det kommer stå sig huvuddrag. Och det här blir inte, som Sören säger, en gammaldags valvaka, utan det här resultatet kommer nog stå sig resten av kvällen. Men det kommer ju förstås att vi får se om en halvtimme, en timme, hur pass bra det står sig. Men vinden är mycket, mycket klar. Hur lång tid tar det innan vi i rösträkningen är i fatt så att vi kan verkligen se om det här stämmer? Ja, framåt 9-tiden bör man nog kunna se det. Mm. Sören Holmberg, vad är den politiska kommentaren? Det är uppenbart att ja-sidan har vunnit spurten och vunnit de osäkra. Jag ser på när människor har bestämt sig. Vi har ju undersökt det i vår vallokalsundersökning, och det är de som har bestämt sig idag under sista veckan, är det klart över 60% som har röstat ja. Så att det är någonting som har hänt, tror jag, sista dagarna nu när de osäkra bestämde sig, som har gynnat ja-sidan mycket markant. Mm.